Nu ska vi visa er hur man på ett enkelt sätt kan träna med hantlar på ett hotellrum. Ni kan välja mellan 2 eller 4 kilos hantlar. Din hållning och position är viktig genom alla övningar. Vi börjar med biceps. Var rak i kroppen. Och viktigt att armbågar och armar är in till kroppen så vi inte svajar för mycket. Fram med bröstet och bak med axlarna. Ta händerna ovanför huvudet och låt hanteln falla ner bakom nacken. Rak i kroppen och lätt böjda ben. Nu ska vi träna axelpress. Den här övningen kör vi också 8 repetitioner. Vi startar med händerna ovanför axlarna på det här sättet och pressar rakt upp. Vi ska nu träna axlarna. Man startar med händerna hängande ut med sidorna och lyfter armarna rakt upp. Det är viktigt att tänka på att händerna och armarna inte går ovanför axlarna. Övningen går till så här. Böj lätt på knäna. Böjningen sker i höfterna på det här sättet. Och armarna hänger rakt ovanför knäna. Och så drar vi armarna rakt upp. Nu ska vi träna underarmar och handleder. Du kan välja om du vill sitta på en stol eller på en säng. Lägg armarna längs med benen. Handlederna hänger utanför knäna. Och se, så kör vi! Under 8 repetitioner så vänder du på händerna så att knogarna pekar upp mot taket. Sen kör vi 8 rep där också. Nu ska vi träna baksidan lår. Vi ligger ner på golvet. Böj på knäna och ha hela fotsulan i marken. Nu när du kör övningen är det viktigt att du tänker på att du går upp så att du är rak i kroppen. Att du inte hänger utan går upp hela vägen och är rak i kroppen. Stå på knä och händer. Ha axel brett mellan händerna. Böj på armarna tills bröstet når golvet. Och pressa sedan upp till raka armar. Viktigt att hålla ryggen rak genom hela övningen. Ligg på rygg med böjda knän och fotsulorna i marken. Håll fingrarna bakom öronen för att sedan föra armbågarna mot knäna. Gå sedan långsamt tillbaka så att du ligger raklång på marken. Ligg på mage raklång med händerna under hakan.
Lyft överkroppen cirka 10-15 cm. Upprepa 12 gånger. På hela foten med hantlarna i händerna. Res dig sedan upp på tå och hitta balansen för att sedan sjunka ner på hela foten. Upprepa sedan rörelsen. Du börjar med hantlarna ovanför axlarna. Sen böjer du i knäna. Vi ska nu träna utfallssteg. Vi kör 8 repetitioner. 4 per ben. Nu byter vi ben.